Hallå, hallå allihop och välkomna tillbaka till Old Steam Farm, eller Stream Farm. Okej. Det där ser inte ut att ha gått så bra. Måste vara helt ärlig. Hur gör jag med det där då? Avbryt. Det är därför jag inte gillar Courseplay. Eller ja. Nu vet inte jag om jag kan sätta igång här igen. Vi gör så. Vi använder vanliga arbeten. Vi kommer ha fullt upp med lite plöjning idag. Som ni ser. Bara hålla tummarna att våran underbara arbetare, som är en vanlig arbetare nu, faktiskt klarar av att göra sitt jobb. Vad denna går bra, denna traktor. Kanske att jag ska hotta upp den till ännu fler hästar. Det är ju ett alternativ, om vi säger så. Och kanske till och med fundera på en lite större lugg eller någonting. Nu har vi i alla fall råd med en ganska mycket större sommarhåll. Men jag funderar på att inte gå helt bananas. Utan nöja mig med typ sådär en 8 meter ungefär. Lite lagom sådär. Hoppas jag. Vi har ju en del att stå i idag. Så att vi ska bland annat köpa fält 13. För där är det gräs på. För köper vi det så har vi dessutom möjlighet att ganska snabbt få in en silage och på så sätt foder till framtida kurser, vilket de uppenbart vill ha. De gillar att äta, helt enkelt. Nu vill vi se. Har vi snart kört ett helt varv runt? Vi skulle kanske också fundera på någonting som gör att vi kan plocka stenen, men det känns som att vi inte riktigt är där just nu. Jag vill se. Ja, jag tog aldrig vänteget där vidare. Nej, det gjorde jag ju såklart inte. Nu räknar jag med att arbetaren kommer missa lite på det här fältet. Helst inte i ändarna, men man vet aldrig. Så. Kul att han nästan kör rakt in i mig. Men det är så där ibland. Det är inte mer som det skulle, helt enkelt. Så. Men nog behöver denna lite mer hästalltid. Så tänker jag. Men som sagt, jag ska egentligen bara plöja de här två fälten. Sen har vi en hel del annat att stå i. Så att vi har. Så jag tänker att vi ses när jag har plöjt färdigt här. Så ses alldeles strax. Ja, jag kan ha råkat trimma traktorn och plogen. Så 313 hästar har traktorn nu. Så den borde ju stå pall för allting vi behöver. Och ja, som sagt, vi har ju en del att göra. Jag har ju snart plöjt färdigt här, som ni ser. Och med denna traktorn så går det riktigt fort. Så fort arbetaren är färdig så ska vi ta tag i det där. Och så ska vi sätta en arbetare på att så fält 11. 12 alltså. Vilket jag tror att vi kommer använda Courseplay till. Jag tror inte det är sådär jättemycket. Ja. Ska jag inte vara sån? Det är klart att det finns grejer de kan köra in i. Jag vet inte vilken arbetare som är smartast egentligen. Men sagt, det blir ju raps på alltihop.
i år. Vi har ett med havre. Och vi har ett till med gräs. Vi kommer behöva en massa gräsfält. Med tanke på hur många kossor vi kommer skaffa till slut. Hade varit kul att maxa det här stallet. Men då kan inte jag göra annat än att köra gräs hela dagarna. Det blir inte jättekul för er att se. Så nej, vi kanske inte maxar. Men vi kommer ju göra så gott vi kan i alla fall. Så att vi ska. Kom igen, så ja. Och som sagt, jag är lite sugen på att köpa fält 13 här vid. Eventuellt köpa loss ett till gräsfält. Utöver 13. Så. Då var det färdigt. Men vi kollar marken där direkt då. Jag missar lite där och lite där. Men okej, visserligen ska han så raps, men inte så han inte ska. Väl 13 där. Det köper vi. Så. Om man har fler gräsfält någonstans. Ja, det är ju på andra sidan där i så fall. Sen har vi ju en hel del här ute med, men vad är det fältet? Vad kostar det? Lite mer än vad jag har råd med just nu, känner jag. Tyvärr. Så det får vi vänta med. Vi får. Men jag funderade lite och jag tror nog att vi ska ändra klippare. Om man ska vara helt ärlig. Det känns som att den klipparen kommer bli för liten. Så jag funderar faktiskt på ska vi se här. Där är det. Ska vi se där. Jag funderar på denna. Det gör jag. Case challenger. Ta en case. Vi köper på denna. Och till den så vill vi ha då 9 meters arbetsport. Ja, det vill vi. Och jag får jättegärna okej, stämmer jag. För till det där så borde där finnas en skärbordsvagn som funkar. Hoppas jag. Sent så ut. Jag läser lite nu. 9 meters bredd. Och vi tänker, har vi något här som är 9 meter? Den. Och så kör en case röd. Jättebra. Det där kör vi på. Nu hoppas jag innerligt att det här funkar som jag har tänkt. För jag är inte sådär jättesugen på att köra hem detta ekipaget utan skärbordsvagn, om jag ska vara helt ärlig. Håll tummarna. Alltså den här borde ha haft någon okej. Är de säkra på att det var detta? Ja, men det är det. Snälla, säg att det här funkar. Det gör det inte. Ja. Crap. Hur kan vi göra då?
Ah, nej, det där till. Ingen aning. Det blir ju spännande detta. Se om jag kan få hem den då. Om jag ens får ut han här. Okej, jag lär ju ta upp hela vägen. Så kommer jag. Plus på dagen. Eller så att skyltarna. Fördel. Det där kommer inte gå. Men ingen fara, jag löser det. Vi gör bara. Vi gör bara så här. Här är det. Ska vi se. Nu får jag nämna det här var lite väl stort i alla fall. Fördelen som jag tänkte, det var liksom att jag får allting i en sträng. Färdigt, så jag slipper stänga. Det var därför jag köpte detta. Det kommer inte gå. Som jag vill. Vad gör vi då? Vi säljer den igen. Jag kan säga här. Jag vill verkligen inte behöva. Vad heter det? Vad fasen är klippan? Där. 5 meter. Jaja. Så då. Jag ska koppla den. Så jag alldeles strax tillbaka. Sådär. Då har jag löst detta. Kolla, visst är det här snyggt? Jag kom på det att vi kommer nog behöva lite mer utsäde. Så att det var lika bra att lasta på det och få med det också. Så att vad? Vi ser, han är David. Då är frågan hur mycket utsädan faktiskt har kvar i maskinen. För det lär ju inte räcka till de här två fälten, tyvärr. Så. Och hur mycket han faktiskt har lyckats så. Ja, nästan allt. En liten skvätt här framme. Så där. En liten rad sådär. Men det här är ju anledningen då till varför vi kommer behöva. Vad heter det? Varför vi kommer behöva. Appa är ju helt vad allting heter nu. Jag ska bara rada upp han här vid. Ser ju ingenting. Åh. Nej, men det jag skulle säga är att vi märker ju anledningen till varför vi behöver ta ner en del träd. Så att vi har. För när inte ens courseplayen funkar som jag vill, då är det illa. Eller för den delen är den vanliga AI-arbetan gör mer nytta än vad de brukar göra. Så. Då vill jag att han fyller ifrån den lilla först. Så jag vill. Jag tror vi har så här. Så. En. Ska vi se. Skönt att jag kör seriöst. Har vi den också? Vi ser hur mycket han får plats med dig. Så. Kan vi ställa den säcken där.
Och så ska vi dra igång han igen då. Så, skapa. Så, öppna. Bam, bam. Så. Så. Och vi ska klippa lite gräs. Så vi ska. Det blir kanon. För då får vi i varje fall igång det jobbet. Hoppas jag. Vänta lite nu. Var inte denna någonting med. Så. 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 För jag har för mig att den ena grejen där gör nämligen att han gör hö direkt. Och det är inte jag intresserad av. Det här är väl gräs då antar jag. Ja, det är det. Bra. Så den andra biten utav denna klippan behöver vi inte, för vi kommer inte göra hö nämligen. Tror jag inte i alla fall. Jag vill säga här. Behöver inte köra för nära. För sagt, min plan är för detta avsnittet är att vi ska få hem kossor. Ja. Ni hörde rätt. Jag vill ha hem kor. Jag vet om att jag får köpa foder i början. Men det kan det vara värt. Känner jag. Så är planen i alla fall. Ska bara på det här fältet klippt först. Så. Och det var här jag egentligen hade velat ha den här 9 metern. Men 5 får väl funka. Jag får väl planera min körning lite mer. Skulle visserligen kunna dra ihop dem till en. Men samtidigt, jag har lite begränsad ekonomi just nu. Som ni ser. Du kunde sätta en arbetare på detta. Varför gör jag inte det? Det finns väl fler chanser längre fram. Nu sa jag att han är blockad av ett objekt. Antagligen så är det något träd någonstans som man uppenbart inte har upptäckt att det växer. Och därför brakat rakt in i. Skulle jag bli förvånad? Nej. Samtidigt rör han ju på sig så att jag tror inte att det var så stor fara i alla fall. Jag ser inget. Får vi se. Hur detta går. Och nu vet ju inte jag exakt hur mycket gräs jag kommer få ut på detta. Men jag tänker att allt är bättre än inget. Så där. Tror att vi börjar köra lite mer upp och ner här nu. Som vi gör. Det känns som en ganska bra idé. Och när det kommer till fodret kossorna så tänker jag att vi köper någon val först. Så vi har. Vingligt. Men det gick i alla fall.
Så. Jag vill säga här. Hur detta går. Än så länge går det i alla fall hyfsat. Det är ju skönt det. Ja. Jag gillar inte de här träden. Jag inte jag. Så det är en sån här grej vi kommer behöva flisa ner. Röja upp lite längs dungarna. Eller längs åkerkant. Vissa träd får ju självklart vara kvar. Men inte alla. Jag vill inte ta död helt på mappen. Så att vi. Det känns som att det kan vara lite onödigt. Tycker jag i alla fall. Ja. Nej, jag ska klippa färdigt detta. Så ses vi alldeles strax. Så stanna kvar. Sådär, då är detta jobbet färdigt. Och den där pallen kommer jag ju aldrig behöva mer. Så att den tar vi med oss och så ställer vi den någonstans bort. Kan ställa den inne i verkstaden. Kan vi göra. Arbetaren håller väl på för fullt, hoppas jag. Att han gör. Nej, det gör han inte. Trappträ. Naja, det blir så ibland. För arbetaren. Och med ibland menar jag typ hela tiden. Så. Avbryt jobb. Så. Då gör vi som sagt, då sätter vi en vanlig arbetare. Och nu har jag då liksom bevisat att jag inte kommer att köra med Courseplay. För det gör ingen nytta i alla fall. Han får köra lite själv, upp och ner. Jag bara hoppas att han inte är så pass blåst så att han kör det andra fältet igen. Men det vet man ju aldrig. Det är någon arbetare vi pratar om. Så jag hade inte blivit förvånad. Ska vi se här. Vi ställer av den här grunkan. Den här pallen då med böset. Ställer vi av. Jag kan ställa den här emot. Ja. Klippan kör vi också. Hur går det för er hörner? Ni går alldeles utmärkt för. Då ska vi ta våran New Holland. Så vi ska. För jag vill ha hem gräset innan jag köper korna. Är det verkligen raps jag satt? Det blir sådär lite omedel. Alltså det blir ju gräs där vid. Och då har vi liksom ganska många gräsfält. Så att, Nej, men jag vill ha hem gräset innan vi köper kossorna. Så jag vill. För jag vill att det ska börja, ja, bli en slag. Efter det så kan jag ju då. För då kanske jag bara behöver köpa en eller två balar. Tänker jag. Så är min lilla plan. Jag vet, den är genialisk. Jag vill säga här. Inte för att det är det absolut roligaste fältet att köra traktor på. Men jag ska nog lösa det. Så jag ska. Vi får hålla tummarna för det i alla fall. Jag räknar väl kanske med max 4 vagnar. Så typ 100 000 liter. Jag tror inte att det är mycket mer än så. Om jag ska vara helt ärlig. Om det ens är den volymen. Det känns som att det är också lite tveksamt.
Men det är en slag, va? Vilket är det viktiga? Det är det jag behöver. Jag vill säga här. Vi har ju 24 000 liter vete som jag skulle kunna sälja av om jag stod på utav pengar. Det här. Ja, det fyller ju inte alls fort. Så att inte jag. Tyvärr. Men mina vänner, jag tänker lite som så här att vi kör lite timelapse så ses vi alldeles strax igen, så var det kvar. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. Yep, då är jag alldeles strax färdig här och ja, arbetaren gör ju sitt jobb i alla fall. Någorlunda. Hoppas jag. Jag har missat lite där, men det löser vi. Okej. Okay. Nu hävdar han att han är färdig med sitt jobb. Jag var för snabb med att ge han beröm. Det har jag ju. Jag vill se. Om nästa arbetare fattar att man ska göra hela jobbet och inte bara halva. Så. Det blir nog bra. Sagt, vi har ett fält kvar. Men sagt, hade vi fått bort en del utav... vad heter det? Häckarna. Eller träden och det. Så hade vi nog sparat en massa besvär för oss. Det är klart om vi hade haft en lite bredare såmaskin. Så. Vi ska aktivera denna lilla saken med. Så vi ska. Gräsens lage. Aktivera. Då har vi samlat 53 735 liter. Det är faktiskt inte jätteilla. Och en annan sån här tanke som slog mig. För det var inte jättekul att köra fram och tillbaka flera gånger. Nej, jag har inte dem inne. Men ja. Annars tänkte jag att man skulle sålt av och skaffat andra. Eller en annan sån här. Ska vi ställa den här upp någonstans kanske? Det gör vi. Kommer ju inte använda den här utan till något annat i alla fall, så att... Om vi då... Ja, så gör vi såklart. Vi plöjer upp allt här. Det gör vi, det låter som en jättebra idé. Ja! Mot shoppen! Vi ska hämta en jordtransport, tänkte jag. För även om vi inte kör 100% realistiskt, eller inte realistiskt överhuvudtaget, så vill jag hämta djuren själv, i alla fall första lasset.
Just bara för att se hur det ser ut, så att säga. Känns som en god idé nämligen. Så blir det lite kul för oss att åka dit med. Så. En jordtransport. Det borde jag ju ha. Har jag inte lagt in några mer än originalet? Jobbigt. Jag fixar det alldeles strax tillbaka. Så! Nu har jag fixat det. Jag skulle göra. Och köpt en liten djurvagn här. Och jag har funderat lite. Jag kan nog få courseplayen att funka som jag vill i alla fall. I alla fall om jag rundar hörnen. Och inte kör raka hörn. Vi ser, vad har vi djurhandlaren då? Var är djurhandlaren? Det är ju den stora frågan. Känns ju som att det borde vara någon. Sågverk. Okej. Där. Längst ner på kartan. Vilket innebär att ja, där och sen höger där. Yes. Då så. Fel håll. Nej, men jag tänker om man kan få arbetaren att inte göra så snäva hörn. Så borde han nog klara av att göra jobbet. Hoppas jag. Få testa det. Man liksom får runda av hörnen lite mer bara. Visst, vi förlorar lite åkermark, men jag slipper jobba så mycket. Så det kan vara värt det i alla fall. Men någon av de här fälten har inte varit fel och haft också. Okej, det är så mycket som jag vill ha. Jag vill ha. Jag vill. Kan inte kolla på naturen och kartan samtidigt som jag kör. Det känns som en dum tanke eller dum idé. Om vi säger så. Nej, men så jag tänker liksom lite att om vi flisar av en del av det där börset med. Samtidigt som vi helt enkelt gör lite rundare hörn bara. Så borde det nog funka. Här är ju lite större fält med. Det skulle man ha haft. Om vi ser här. Rakt ner. Sen borde vi se det, hoppas jag. Vi säger, hoppas du kör hyfsat fort. Ja, men det gör du. Bra. Tänk bara så att det inte det blir galet. För det vill jag inte. Ska vi se, det borde vara här framme då. Men fördelen är att vi får se lite mer utav kartan, jo. Johandlaren där! Kolla rakt in med. Då vill vi ha 8 kusser. 14 000 bara. Det är ju jättebra betalt. Eller pengar. Det är ju jättebra. Vi får se. Tror jag vi gör så här med. Så vi får njuta utav den här. Så mycket vill jag inte njuta. Det här, de har krockat. Stackarna. Djurtransporten kommer vi ha kvar i alla fall. För jag tänker att tjurarna och sånt som vi kanske får. Det tänker jag vi skickar iväg. Får bli slakt. Jag behöver inte ha ett stall fullt med tjurar. Liksom. Det är lite rätt onödigt.
Där hade vi en självmordsbenägen bilförare. Det märkte jag ju. Så är... Naja. Tycker ändå att vi kommer igång och... Eller jag tycker ändå att vi har får massa gjort i varje avsnitt. Tycker jag. Vilket är kul. Det gillar vi. Så, då är vi snart hemma med första lasset. Resten kommer jag nog köpa. Så jag kommer. Så jag får dem transporterade hem till mig. Och, kanske till och med sälja jordtransporten. Får jag se. Men nu känns det ju som att arbetaren snart borde vara färdig med sitt jobb. Vilket han nästan är. Han kanske har missat på några ställen, men det löser vi. Så att vi har. Det kan jag lösa lite off-cam. Så jag kan. Så. Jag vill säga här om jag får in dessa bussar. Jag tror jag har valt lite för stor traktor på det här jobbet. Så. Mina första 8 kossor. Härligt, härligt. Det kommer inte vara de sista, jag lovar. Faktum är att jag köper några direkt. Och så vill jag. Vi ska bara välja jordtransporten. Ja. 8, men om vi köper ett gäng till då. Så. Då har vi 25 kronor. Det är en bra början. Det gillar vi. Och då är det ju bara halm och foder kvar och ge dem. Sen är ju det färdigt. Så då får vi ju faktiskt hämta ut en bal ur det här skjulet. Jag gillar inte det. Men ja. En vill jag ha. Tack. Och så landar den sådär lite snyggt med. Det är bra. Jag vill ju helst inte att den... Jag sa i med backen, jag sa inte tuta framåt och göra tvärt emot vad jag säger. Nu får vi se. Wow. Perfekt. Sen är det ju foder då. Så det får vi åka upp till koppen och köpa, tror jag. Känns som en... ganska bra idé. Om jag vet rätt så ska halmen in här också. Precis som fodret ska. Får ni om det räcker att lägga på tricken här eller inte. Jo då, det gjorde. Bra. Då sticker vi bort till shoppen, köper en slag. Och den är vilken en slag vi ska köpa. Det där är ju små balar. Hur mycket rymmer denna? 7,5. 6,5. Så en gigantisk rundbal då. Så. Så jag bara hoppas att de inte hinner dö under dagen. Nej, det tror jag inte de gör. Men jag har köpt och shoppen, så ses vi alldeles strax. Sådär, nu är jag tillbaka. Ja, jag köpte en annan sån här mackapär istället. En Klas. Den andra var... den var inte dålig, men den var lite för klen för den åker inte ens lyfta den här balen.
och och jag orkade faktiskt inte dumma med att få en balan, så att jag sålde. Men det gör tyvärr att vi bara har 32 000 spänn kvar på kontot. Men min förhoppning är att vi kommer tjäna en del på mjölken. Och sen kommer vi ju flisa lite, och sen kommer vi ju att kunna sälja spannmålet, vetet då. Så vi har ju lite grann att pyssla med. Så att det ska det bara vara att köra in denna med. Tack med att den kan få stå här inne. Okej, varför tar du inte emot... Aha, just det. Nej. Jag behöver alltså en mixervagn. Så jag gör. Det räknade ju inte jag med. Jaja. Det är som där. Jag får fråga dem. Och kan. Så får jag. Och det kommer jag göra med. För nu vill jag sätta igång arbetan. Så att jag vill. Hoppas att han faktiskt är typ färdig. Ah, det var lite missat. Vad frågar, vad fan gör du vid spenaten? Men där var inga träd i vägen. Nej, det var ju inte det. Men ändå. Ska inte vara där ute och leka. Det vet du. Eller ja, uppenbart vet du inte det, för då har du inte varit där och kört. Som du inte hade. Dumma arbetare. Det blir ingen lönökning för dig där inte. Det får inte bli. Och jag ska egentligen bara ta det där sista som han trodde lej, men missat. Tycker ändå att det har gått hyfsat för dem. Så. Fick jag med det sista? Ja då, det fick jag. Då ska vi se. Då ska jag ändra lite här på hur arbetaren ska köra. Ska vi se. Så. Så. Då håller vi tummarna nu då. Skapa jobb. Där. Öppna. Vi provar runda då. Fast då kommer han att missa rätt mycket. Om vi tar jämna då. Det ser bättre ut. För det jag tänker är att du dummar sig inte David. Så det kör vi på. Okej, missar lite där. Men det blir nog bra. Så det blir. Ja, mina vänner. Detta var... Ja, jag ska visa vad jag kommer behöva köpa förresten. Jag kommer behöva köpa denna. Jag kommer. Hyra den. Ja, det gör vi. Så. Jag ska bara hämta den och fora. Det är allting jag kommer göra nu. Så jag säger helt enkelt tack för att ni har tittat.
Och så hoppas jag att vi... eller ja. Jag säger tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att göra tummen upp. Så ses vi snart igen. Ciao!